Jo, men det här blir kul. Sådär, där har ni dem. Ja, vad ska vi göra, käka eller vad? Ja, precis. Ni ska äta upp varsin burk surströmming på tid. Och det har vi alla andra gjort här. Bullen har rekordet på 1,30, så det är det ni ska försöka slå. Det är 5 000 spänn i potten. Det är mycket pengar. Okej. Okay. Mm. Är ni redo? Nu har vi chansen här. Vi behöver verkligen de här pengarna. Ja. Kör hårt. Ja. Är ni redo? Yes, vi är ready. Ja, ska vi köra? Ja, ready. Yes. Kör! Skynda dig, Billy. Bra, kämpa på! Jobba på! Kom igen, Leif, nu då! Pojken, jobba hårt, pojken! Kom igen, Leif! Ja! Jobba på! Kom igen, Billy! Bra, Billy! Kom igen, Billy, bra! Bra in med dig! Ja, det är bara bra! Bra, Billy, kom igen, 5 000 spänn! Det är bara att spyr bra, Billy! Och kasta om! Jobba på! Bra, yes! Bra! Yes! Stoppa tiden! Bra, yes! Snyggt! Ni är rekordtid, det är under minuten faktiskt. Ja! Yes! Bra, bra! Under yes! minuten! Nej, wow! Svagen! Får vi priset? Priset? Finns inget pris. Ni trodde att det fanns ett pris på riktigt, eller? Vad fan skämtar ni? Nej, det är ni grabbar. Det är ni som är skämtet. Va? Jag luktar inte jävligt illa här. Tycker ni inte det, eller hur? Det luktar skit, grabbar. Så ni kanske ska dra hem.